Hej och välkomna till lektion 2, påföljder, i moment 2, brott, påföljder och domstolar, i kursen kriminologi. Varför har vi påföljder? Det finns tre huvudsakliga anledningar till varför vi har påföljder. Individualprevention, som innebär att avskräcka gärningsmannen från att begå fler brott, alltså att avskräcka individen. Allmän prevention, att avskräcka allmänheten från att begå brott. Och allmänt skydd, att skydda offer och samhället från brottslighet. Straff och påföljder. Inom straffrätten finns två egentliga straff, fängelse och böter. Därutöver finns olika andra typer av påföljder som kan fungera som ett substitut till fängelse. Till exempel fotboja, villkorlig dom, skyddstillsyn eller överlämnande till särskild vård. Böter. Det finns tre typer av böter. Dagsböter, penningböter och normerade böter. Normerade böter är väldigt ovanligt och kommer inte att tas upp i den här föreläsningen. Dagsböter. Brott som leder till dagsböter ger, beroende på svårighetsgrad, ett visst antal dagsböter, minst 30 och högst 150 stycken. Storleken på varje dagsbot bestäms utifrån den tilltalades inkomst, förmögenhet eller andra ekonomiska förhållanden. Storleken på dagsboten är mellan 50 och 1000 kronor, alltså är den lägsta bötesumman 30 gånger 50, alltså 1500 kronor, och den högsta 150 gånger 1000, alltså 150 000 kronor. Penningböter. Med penningböter menas att ett visst belopp är bestämt för ett visst brott. Till exempel döms alla som kör bil mot rött att betala 3000 kronor, oavsett vilka tillgångar eller inkomster personerna har. Penningböter är vanligt vid till exempel trafikbrott. Fängelse. Det kortaste fängelsestraffet någon kan dömas till är 14 dagar. Det längsta tidsbestämda fängelsestraffet kan, om det gäller flera brott och under vissa omständigheter, innebära 18 år i fängelse. De svåraste brotten ger livstidsfängelse. En person som döms till livstidsfängelse kan efter att ha avtjänat 10 år av straffet ansöka om att få straffet omprövat till tidsbestämt fängelsestraff. Ansökan görs då till Örebro tingsrätt som prövar om ansökan ska avslås eller beviljas. Den livstidsdömde kan vid avslag ansöka på nytt ett år efter det att beslutet om avslag vunnit laga kraft. Personer under 21 år när brottet begicks får inte dömas till livstidsfängelse. Villkorlig frigivning. En person som avtjänar ett tidsbestämt fängelsestraff blir normalt villkorligt frigiven efter 2/3 av fängelsetiden. Den som döms till högst en månads fängelse avtjänar hela sin strafftid utan villkorlig frigivning. Tanken med villkorlig frigivning är att den frigivne ska återanpassas till samhället, sköta sig och försöka skaffa ett arbete och försörja sig. I de fall den intagna har misskött sig under fängelsetiden kan den villkorliga frigivningen senare läggas. Den villkorliga frigivningstiden är prövotid och återfaller personen i brottslighet under tiden får denna återvända till fängelset. Prövotiden är minst ett år, även om den villkorliga frigivningstiden är kortare. Döms till exempel någon till 12 månaders fängelse och blir villkorligt frigiven ofta efter 8 månader är prövotiden ändå ett år. Intensivövervakning med elektronisk fotboja. Döms någon till fängelsestraff på högst 6 månader kan inlåsningen på anstalt bytas ut mot så kallad intensivövervakning med elektronisk fotboja. Det innebär att en sändare monteras fast runt personens vrist. Detta möjliggör för frivården, som kriminalvården ansvarar för,
att dygnet runt se var personen befinner sig. Den som avtjänar sitt straff kan genom detta system fortsätta sköta jobb eller studier. Förutsättningarna för att någon ska beviljas detta är att personen har arbete, studerar eller har annan sysselsättning. Det krävs även att den dömde har ordnat bostad och att övriga myndiga personer som bor i bostaden ger sitt samtycke till att den dömde övervakas med fotboja. Villkorlig dom. Villkorlig dom får användas om det kan antas att brottet är en engångsföreteelse och det inte bedöms föreligga någon återfallsrisk. Den dömde övervakas inte, men ska sköta sig under en tidsperiod av 2 år. Begår han eller hon nya brott under den tiden får domstolen undanröja, det vill säga upphäva, den villkorliga domen eller vidta annan åtgärd. Villkorlig dom kan kombineras med böter eller samhällstjänst om det anses lämpligt. Samhällstjänst innebär att den dömde arbetar utan lön under minst 40 och högst 240 timmar på anvisad arbetsplats. För personer under 21 gäller 20-150 timmar. Arbetet ska utföras på den dömdes fritid. Skyddstillsyn. Skyddstillsyn och villkorlig dom har samma syfte. Skillnaden är att den som är dömd till skyddstillsyn övervakas och får gå på möten med frivården under 1 år. Sköter sig personen under detta år behövs ingen övervakning i resterande 2 år. Missköter sig personen beslutar rätten om annan påföljd och skyddstillsynen upphör. Skyddstillsyn kan också kombineras med böter eller samhällstjänst, men även med fängelse i 14 dagar till 3 månader. Kontraktsvård är en typ av skyddstillsyn som används när den dömde har missbruksproblem eller annat som kräver behandling, och rätten bedömer att det är detta som bidragit till att brottet begicks. Den dömde måste själv gå med på att genomgå behandling för sitt missbruk eller annan vård som krävs. Överlämnande till särskild vård. I de fall den tilltalade begick brottet under påverkan av allvarlig psykisk störning får rätten överlämna denna till rättspsykiatrisk vård enligt lag 1991-1129 om rättspsykiatrisk vård. Rätten kan också besluta om att frisläppandet ska ske när personen anses frisk att släppas ut, vilket kontrolleras vid en så kallad särskild utskrivningsprövning. Beslutet kan även tas om sluten rättspsykiatrisk vård om det anses motiverat, vilket innebär inskränkningar avseende bland annat besök och kommunikation. Ansvarsfrihet. Det finns situationer när det kan anses orimligt att ett brott ska leda till påföljd enligt det vanliga påföljdssystemet. Vissa omständigheter gör således att en person kan gå fri trots att gärningen bedöms vara ett brott. Det som kan leda till ansvarsfrihet framgår av 24 kapitlet brottsbalken. Nödvärn. En gärning som begås vid allvarligt hot mot person eller egendom, eller när någon försöker avvisa en person som trängt in i bostaden. En form av nödvärn är putativt nödvärn, vilket innebär att personen trodde att situationen var farlig, trots att den inte var det. Till exempel om någon riktar en låtsaspistol mot någon och personen inte har någon möjlighet att se att pistolen inte är riktig. Nöd. När personens liv, hälsa eller egendom är hotad, till exempel vid inbrott i en sommarstuga långt ute i vildmarken när någon har gått vilse eller behöver mat. Tjänsteutövande. En polisman har i tjänst rätt att ta till en viss mängd våld i tjänsten. En brandman får slå sönder en dörr för att rädda människor från en brand och kan alltså inte bli ställd till straffansvar för dessa handlingar. Samtycke. En person kan samtycka till en viss mängd våld, till exempel i en boxningsmatch. Man brukar prata om att man högst kan samtycka till misshandel av normalgraden, men inte till grov misshandel. Bedömning av påföljd. Ett brott har i straffskalan en lägsta och en högsta påföljd. Brottet rån av normalgraden ger enligt straffskalan i 8 kapitlet 5 § brottsbalken 1-6 års fängelse.
Olika omständigheter beträffande hur gärningen gick till påverkar om straffet ska läggas i den nedre delen av straffskalan eller i den övre. Vidare finns försvårande och förmildrande omständigheter som påverkar bedömningen av påföljden. Mer om detta finns att läsa i fördjupande text på kurssajten. Det var allt för den här gången. Ha det bra, ses vi nästa gång. Hej då!